13:e hörnan. Nu vill ha ett hörnmål för Sverige. Och det kommer här också. Bra timing. Sverige har 2-0 på San Marino. 70:e minuten. Målet på hörna. Och publiken är tillfreds. Tankovic dyker upp i första stolpen. Och nu finns det ingen anledning att vara orolig för poängtapp. Vi tittar igen här. Ja, får gå upp helt ostört. Och som sagt, förr eller senare så blir det mål på hörna. Förr eller senare, exakt. Det har inte varit det bästa försvarsspelet från San Marino sida på de här inspelen eller inläggen. Och...